Nu tänkte vi ställa några snabbfrågor till dig. Apple eller Samsung? Apple eller Samsung? Ja, Apple får jag nog säga då. Ja. Kattmänniska eller hundmänniska? Hundmänniska. Cykel eller bil? Cykel. Inne eller ute? Ute. Träna eller slappa? Träna. Stan eller landet? Landet. Chips eller ostbågar? Chips. Hur många år är du? 45 år. Har du en familj? Ja, det har jag ju. En man och två barn. Ja. Har du något husdjur? Nej, det har vi inte. Vilken är din favoritmat? Hemmagjord pizza tror jag. Mm. Ja. Vilken skola gick du på när du var liten? Långängsskolan här i Hallsberg. Så. Eller först gick jag på Vibytorpsskolan, i ettan, tvåan. Och sen fick man flytta till Långängsskolan. Mm. Och sen är jag också Sveriges högsta folkvalda utbildningspolitiker. Och jag har ju en hälsning också till er ifrån min partiordförande som heter Stefan Löfven. Han är också statsminister. Det hade ju varit jätteroligt om ni hade fått träffa honom. Eller? Ja. Men det är så där när man är partiordförande och statsminister och det är valrörelse, då är det väldigt, väldigt mycket saker i hans kalender. Men han tyckte att det var jätteroligt att han kunde erbjuda att jag fick komma till er. Så jag har en hälsning ifrån honom som säger att skolan är viktig och ni är jätteduktiga som tar det här på allvar. Och att han hoppas att jag kan svara ungefär på frågorna som ni ställer. Varför vill du jobba i riksdagen? För att jag tycker att det är jätteviktigt att vi tillsammans bestämmer och väljer vilka partier och personer som jobbar i riksdagen. Och att vi hjälps åt att fatta bra beslut som vi mår bra av här i Sverige. Så att vi kan göra saker och ting bättre. Jag har lite svårt att bara sitta hemma och vara arg på saker. Jag ville vara med och bestämma och få bestämma lite också. Så därför vill jag gärna sitta i riksdagen. För det får man göra där. Var det svårt och lätt med ditt jobb? Det är svårt för det är väldigt mycket saker som man måste kunna och ta hänsyn till. Och ibland när man bestämmer saker så blir inte alla glada. Och då måste man kunna förklara varför man har bestämt det. Och för man kan inte bara bestämma saker som alla blir glada av hela tiden. Eller kanske man kan, jag vet inte vad ni tycker. Men det är inte alltid så enkelt. Så det är svårt. Men det roligaste är ju att man faktiskt kan se att om man har bestämt till exempel att ni ska få lite fler lärare i skolan. Och så märker man att det faktiskt kommer fler lärare till skolan. Då blir man ju glad. Vilka arbetsuppgifter har du? Jag är ordförande, heter det, i riksdagens utbildningsutskott. Och det betyder att alla saker som vi bestämmer i Sverige som har med utbildning att göra. Alltså förskola, skola, gymnasiet och så vidare. Det jobbar man först igenom de besluten i det som en arbetsgrupp. Utskottet som ett arbetsgrupp i den arbetsgrupp som jag leder i Sveriges riksdag. Och sen så får man rösta. För alla tycker inte lika om allting. Så får man rösta. Och om det är den som får flest röster, det förslaget vinner. Så det är mitt jobb att hålla ordning på att vi hanterar alla de saker som ska beslutas om svensk skola och att alla faktiskt får säga vad de tycker. Om du inte var en politiker, vad skulle du jobba med då? Då skulle jag vara arbetsförmedlare på Arbetsförmedlingen här i Hallsberg, för det var mitt jobb innan jag kom in i riksdagen. Och jag är fortfarande tjänstledig därifrån. Varför valde du Socialdemokraterna? Det har faktiskt med skolan att göra. Jag är uppvuxen i en familj, jag har syskon i min familj. Och mina föräldrar tyckte skolan var viktig. Och en av oss hade väldigt lätt för skolan. Och tyckte att skolan var ganska kul och sådär. Och den andra av oss i familjen hade ganska svårt i skolan. Fick kämpa väldigt mycket. Och det där tror jag präglar mitt val att välja just socialdemokratin. För jag tyckte att det var ett parti som tog på allvar. Att man både ska hjälpa de barnen i skolan som har lite svårare för sig. Men man ska också kunna gå före lite om man har lätt för sig. Så ingen ska hållas tillbaka och alla ska följa med. Och det gillar jag med sossarna, så då blev det där. Nu är ju det här rätt länge sedan, så det var säkert fler saker som gjorde att jag valde Socialdemokraterna än vad man kan komma på nu, men så var det. Vad tycker du om att ha ditt ansikte på affischer? Man vänjer sig aldrig riktigt med det.
Men det är ju en del i det, det förtroendeuppdrag som jag har. Och jag vill ju att andra ska känna igen mig. För jag vill ju att man ska kunna komma fram till mig på Hallsberg eller så när jag handlar och säger: hör du Matilda, nu är det faktiskt så här att ni har ju sagt att det ska bli fler lärare i skolan. Och jag har inte sett de där fler lärarna i skolan. Vad gör ni egentligen? Och så jag kan försöka lyssna på det och ta med mig det och göra något åt det. Hur fick du ditt jobb? Det är egentligen inte ett jobb det jag har. Det är ett förtroendeuppdrag som det heter. Och då får man det genom att andra personer som också tycker att Socialdemokraterna just är bra. De tyckte att vi vill ha någon som vi tror kan få väljas in i Sveriges riksdag. Så de tyckte att jag verkar bra. Och då fick jag det här. Då fick jag möjlighet att vara där. Och sen är det ju så att dessutom är det en massa människor som var fjärde år får man gå och rösta i Sverige om man är över 18 år. Och då är det ju ett gäng personer där också som måste rösta. Man röstar ju på olika partier, olika personer. Men ja, så egentligen är det så. Det är ett förtroendeuppdrag. Ja, det är lite svårt att förklara. Men andra människor tycker att jag gör bra saker. Och då får jag fortsätta göra det här. Om de tycker att jag börjar göra dåliga saker och inte sköta mig, då får någon annan göra det jag gör. Vill du bli politiker när du var liten? Det vill jag inte. Jag var inte intresserad av det alls. Inte förrän jag började på gymnasiet och jag skulle få rösta första gången. När jag var 17-18 år, 18 år måste man vara. Då började jag intressera mig för politik. Innan var jag inte alls intresserad, då spelade jag fotboll mest. Jag spelar fotboll. Gör du det? Ja, det är roligt. Tänker ni i ditt parti göra så att vi får vår skolgård fixad? Det där är ju politiker som det heter här i Hallsbergs kommun som bestämmer vilka skolgårdar som ska fixas. Men däremot så är det ju bra om man kan hjälpas åt lite så man får lite hjälp ifrån Sverige att få pengar till att fixa skolgårdar. Och det finns det lite extra pengar som kommunerna kan söka för att fixa skolgårdarna. Så jag hoppas att en del av de pengarna kanske kommer till er skolgård. Men jag vet inte, det måste vi fråga de socialdemokrater som finns här i Hallsbergs kommun. Varför tycker du att ditt parti är bättre än andra? Ja, alltså det är svårt att säga liksom bättre än andra. För jag gillar att det finns flera olika partier. Jag tror nämligen att det är bra för att då är det lättare för människor att hitta något parti som man faktiskt tycker om och kan välja på. Och jag tror dessutom att det blir bättre liksom beslut som man tar om man får lyssna lite också på vad andra tycker och tänker. Men för mig är socialdemokratin, tycker jag att det är bäst för att det passar mina grundläggande värderingar. Jag tror nämligen på att vi, om man har ett gemensamt problem, så tror jag att det blir bättre om man använder liksom, om man gemensamt löser det här problemet tillsammans. Och hela tiden tänker att ungefär så här att som jag vill bete mig mot andra ska jag, som jag vill att andra beter sig mot mig ska jag bete mig mot andra. Och så tycker jag att sossarna gör. Hur länge har du jobbat med politik? När jag var 17-18 år då, så det är ju länge sedan, jag är 45 nu, då började jag jobba med politik. Fast då gjorde jag det bara på min fritid samtidigt som jag gick i skolan. Men jag har varit riksdagsledamot, alltså i Sveriges riksdag som jag är nu, sedan 2002. Så det var ju många år var du då? Då var jag 29 år. 16 år sedan. Mm. Har ditt parti haft något annat namn? Nej. Det är alltid vi heter Arbetarpartiet Socialdemokraterna. Fast numera säger man mest Socialdemokraterna. Men vi har alltid haft samma namn. Fortfarande har vi det. Har du jobbat med något annat än i riksdagen? Ja, det har jag. Jag har jobbat på Arbetsförmedlingen. Här i Hallsberg och i Kumla, Askersund. Jag har jobbat inom äldreomsorgen. Jag har lagat mat, skolmat till exempel. Mm. Hur länge har Socialdemokraterna suttit i riksdagen?
I regeringen tror jag det står. Regeringen. Ja, jag läser hela tiden. Ja, men det är, i regeringen, det har ju det har Socialdemokraterna funnits sedan förra gången vi röstade 2014. Så 4 år nu. Och nu röstar ju alla som är 18 år och svenska medborgare igen nu om 2 veckor. Får vi se vilka som kan formera regering efter det. Ja. Men i riksdagen har ju Socialdemokraterna, det är jättelänge. Ja. Det är liksom, någon gång i början på 1900-talet. Jag vet faktiskt inte riktigt när första socialdemokraten kom in, det borde jag ju veta. Han kom in på ett mandat från Liberalerna, någon gång, början på 1900-talet. Kan du berätta 3 argument till varför våra föräldrar ska rösta på ditt parti? Jag tycker att du ska gå hem till din mamma och pappa och säga att de ska rösta på Socialdemokraterna om de på riktigt tycker att vi faktiskt ska lösa de problem som vi har i Sverige tillsammans. Om de tycker att vi ska göra det genom att investera mer av våra gemensamma pengar i skolan och sjukvården. Och att det faktiskt är viktigare att vi gör det, använder våra gemensamma pengar till skolan och sjukvården istället för att sänka skatter. Och om dina föräldrar, som jag, faktiskt är lite oroliga för att ett av partierna som ska få makt och inflytande, det är parti som heter Sverigedemokraterna. Om man är orolig för att de ska få makt och inflytande, då ska man välja att rösta på Socialdemokraterna istället. För vi har sagt att vi inte ska samarbeta med dem. Jag tycker ni är jätteduktiga. Jag får hem och prata lite, tror jag, med min yngste son. För han är väldigt nöjd att han kan alla partier och alla partiledare. Han är 12 år, fyller han snart. Mm. Och han, så jag vet inte, så här, ni är ju jätteduktiga. Jag får hem och liksom lära upp honom lite mer om politik, tror jag. Han får titta på elever. Han får göra det. Vad är viktigast? Fråga för att minska mobbningen. Det tror jag faktiskt är att man redan när ni börjar i förskolan och tidigt skolan, att man jobbar i skolan på så sätt så att ni alla känner er trygga med varandra och respekterar varandra. Och att alla som är vuxna omkring er, oavsett om man är lärare eller förskollärare eller vaktmästare eller vad det nu är, att alla de som finns omkring er i skolan, förskolan och skolan, att man vet vad som gäller och att man också säger till om man ser att någon är elak mot någon annan, någon elev är elak, någon barn är elak mot varandra. Det tror jag. Och sen så att ni själva tycker att det är viktigt. Så att, ja, men som jag sa förut, om man har lite som regel att så som jag beter mig mot andra vill jag också att andra beter mig mot mig. Ja, men då kommer man ganska långt. Jag har också en hälsning till elevrådet ifrån Anna Ekström. Hon är gymnasie- och kunskapslyftsminister i Stefan Löfvens regering. Hon är också den för oss socialdemokrater som kanske är den som syns mest i skolpolitiska frågor. Och hon hade kollat in det här priset som elevrådet har fått. Och så pratade jag med henne och sa att vi kanske ska åka hit tillsammans. Det hade hon jättegärna velat göra. Men som vanligt är det ju så att det är mycket man ska hinna med. Så hon sa att du måste hälsa till elevrådet jättemycket ifrån mig. Ja. Tack för att du kom hit och tack för att du svarade på alla våra frågor. Tack för att jag fick komma och ni hade ju jättespännande frågor. Ja, jättekul att vara här. Jag applåderar lite till er också.